Då säger vi hej och välkommen till en ny vlogg här. Nu är det fredag. Yes. Eller? Ja, jag vet inte. Är det yes eller? Ja, alltså, alltså fredag är ju lika... I våran värld så har jag lite dålig koll på vilken dag det är. Våran torsdag brukar ju vara våran fredag. Ja. Ja, och nu vart våran fredag någonting annat. Därför att vi borde ha vaknat upp i husvagnen i Solberg idag. Och åka skidor. Och det gör vi inte idag. Nej, det gör vi inte. Vi är i Sundsvall. Vi är i Sundsvall, jajamensan. Här har vi landat liksom utanför Snabbgross nu. Vi ska in och handla lite grann. Det är ju... vi är på väg till Uppsala. Vi har ju den svarta bussen här. Och Linda och jag åkte lite före för att vi ska in på och handla på Snabbgross. Och sen går ju den här bussen... inte lika snabbt som den vita bilen. Nej. Så Erik kommer efter med den vita bilen. Han kommer komma kapp oss någonstans. Ja, det är planen. Att vi ska liksom bli omkörda av Erik på E4:an. Ja, typ. Ja. Och nu kommer man fundera på varför åkte inte Erik hit. Och då är det så att han jobbar inte i cigarraffären och vet inte vad som behövs. Så att vi ska in och handla. Vi ska handla till cigarraffären. Och här har ju vi koll på läget lite mer vad som behövs. Och så. Ja, vad mer med det? Nej, så vi går in här en sväng. Ja. Nu, bara... Vi ska göra det här ganska snabbt, ja, tänker jag. Vi behöver lite så här dricka, choklad. Kan jag inte säga. Choklad. Vi diskuterar ju det här om dagen. Vi måste sluta säga choklad i cigarraffären. För Linda kan inte säga det på ett vettigt sätt. Nej, för nu påtalar ju alla det. Choklad. Choklad. Ja. Den där, sånt där brunt. Ja, som är brungodis. Ja. Ja. Mm. Ja, men lite sådana grejer ska vi handla på oss här nu. Och så att vi tar med det hem sen till cigarraffären. Det är steg ett. Sen ställer vi att vi ska stanna och äta lunch någonstans. Vi får se om det blir Biltema. Eller vad kan det tänkas bli? Det var det förra gången vi åkte till Uppsala. Ja, vi får se. Kanske där blir jag ikappkörd av Erik också. Mm. Jag vet inte. Ja, vi får se vad klockan är. Mm. Jag tänker, är det lite tajt om tid, måste jag äta någonting i bilen. Vi får se vad klockan är. Ja, precis. Hur vi ligger tid i tid. Ja, det får vi göra. Ja, nej men så är det. Så att nu får ni hänga med en liten snabb sväng in på Snabbgross och sen åker vi vidare. Kan bära du va? Ja, bära tungt ja. Så har vi kommit till Uppsala. Ja. Ja, och vi hoppas vi är på rätt ställe. Ja, precis. Förra gången så hamnade vi på fel ställe. Vi var här första gången, eller förra gången också. Och då var det fel. Ja. Så nu hoppas vi att det är rätt. Ja. Fast nu har vi fått den här adressen och hoppas att det är rätt. Ja, det stod det som avsändare. Han har inte skrivit en adress, utan mer så här besöksadress, den här adressen. Då hoppas vi att det är så. Nej, får vi väl utgå från det då. Ja. Ja, nej, men och nu ska vi gå in och höra om det är rätt eller inte då. Ja. Erik är oss hack i här. Han har faktiskt inte lyckats komma ikapp oss. Nej, vi trodde han skulle komma ikapp oss i Sundsvall. Ja. Nu är vi framme och han är 2 mil bort. Precis. Så att vi tänker att vi går in och kollar då om vi är på rätt ställe. Och medan vi är där inne så tänker man att han typ... Ja, men då borde han typ ha hunnit hit. Ja. Ja. För att vi har lite grejer i bilen som vi behöver lasta över och sådär. Ja. Yes. Vi går in och kollar. Och ja. Känns lite sorgligt. Ja, visst. Hej då bussen. Det känns lite konstigt. Men, ja, men okej, det får vara så nu. Ja, det kommer ju en ny buss. Ja, typ det här är bara en plåt. Det var en grej. Plåtlåda. Ja, men visst. Det är ingen fara. Nej. Ja då, men vi går in och kollar det så återkommer vi med uppdatering om hur det gick. Så är det en timme senare ungefär. De har kollat våran buss och
godkänt den för inköp så att säga. Så att när vi skriver avtal med de här, vi lämnar bussen och tackar den för all tid och allt bra den har gett oss. Men den har gjort sitt hos oss nu helt enkelt. Och vi får bara säga tack och hej då till den. Vi tar vår flyktbil och drar nu. Ja. Erik är redo med den här. Och nu ska vi åka iväg och vad? Vi skulle på Ikea tror jag. Eller hur Erik? Eller hur? Linda sa det. Om det här går lite snabbt och smidigt ska vi gå på Ikea sen. Ja, där. Självklart ett sang. Ja. Så är det. Nej men så att... ja precis. Så vi vände och åka härifrån och så... Ja, är det som det är liksom. Jag känns lite vemodigt i den här bussen här. Va, den här har ju hängt med oss sen 2016 i februari liksom. Sen bara, nej, idag bussen. Ja, ja, men det kommer snart en ny bil. Det är bara en plåtlåda. Nu åker vi. Här har vi dem. Ja, då är vi färdiga på Ikea. Men vad bra. Äntligen fick du köpa dina värmeljus. Ja. Förra trippen till Uppsala gick ju lite sådär med Ikea. Men nu är de här. Ja. Egentligen är det inte de här vi mest ute efter, utan vi är äldre med kronljus. Faktiskt, okej. Okay. En vagn kanske då? Bra. Det är en bra. Det är en bra uppfinning. Ta det då. Men det är väl några fina inredningständstickor ser ni väl? Långa. Ja, det är inga fjantiga. Det är klart det ska vara. Ja. Där går Erik och bär tungt. Ja. Härligt. Fast det är inte så tungt. Vi har inte handlat så mycket. Ja, det är bra. Linda fick köpa sina värmeljus. Jag hittade en fredagsblomma som var en annan än purjolök. Och, för det är ju ändå fredag, va? Ja, kolla. Tada! Och ja, lite prylar. Inte mycket handlat. Nej, det var väldigt spartanskt handlat. Ja, det vart det. Men... ja, det... Nu funderar jag på om vi såg skopunkten. Mina skor, jag känner våfflan i hälen. Våfflan? Ja. Alltså, ni vet när, man, när det liksom har gått sönder inuti skon så man känner själva... klacken. Ja. Köpa en sula då. Köpa en sula. Gammfolket att ha det. Du kan köpa matte där inne. Ja, ja, och klippa ut en filtgrej ur den. Ja, nej men absolut. Köpa en tia eller något. Ja. Ja, vi får väl se om vi ska hitta några skor. Ja, jag vet inte. Den här butiken är ju där, men jag tror inte... Och den är lite ingång med den här hållet. Okej, de förvirrade hönorna ska leta ingången. Vi återkommer. Nu gott folk har vi checkat in på hotellet, letat parkering, vilket inte var det lättaste i Uppsala om man säger så. Är allting med som ska med? Jag tror det. Ja, ja. Vi ska bara hitta dit. Ja. Det känns som vi är 7 mil från... Vi hamnar en bit ifrån därför att deras egna parkeringar var upptagna. Parkeringsgaraget var för lågt för den här bilen. Så vi fick... Ja, det var väl det, ja, det sämsta. 1,90 höjd i parkeringsgaraget var inte så bra. För den här bilen är 1,90 hög. Så det törs man inte in där då. Men nu har vi hittat i alla fall och vi går till hotellet. Då var vi hemma tänkte jag säga, men framme heter det här nu. Och vi har gått en lång promenad, kämpat oss igenom Uppsala och nu har vi hittat en liten etta med, eller inte ens med kokvrå, utan kokvrå. Ja, nej men vi är framme på hotellet och ska typ bara hänga oss i jackan och andas en sekund, sen ska vi gå och äta middag. Ja, oj, vad han är klart. Ja. Jackan, det var inte så kul att jag hänger min här. Ja. Erik hittar någon egen lösning. Mm. Jag tänker inte ens flytta på den. Ja, nej. Coronadosa. Mm. Och utsikt över parkering här. Fantastiskt fint. Ja. Jajamän. Ja, nej men så. Alltså, det var ju fint. Mm.
känns fräscht när man kom in i rummet. Ja, det luktar en tränare som heter de fräscht. Fräscht, precis. Mm. Och det är bra. Så ska det vara. Nej, alltså, bra pris och inklusive middag och frukost. Ja, det är helt okej. Helt okej. Man skulle kunna förvänta att det var sämre. Lite sunkigare, men det är inte. Mm. Precis. Nej, men det blir bra det här. Och där har Erik svimma på sängen. Och Linda. Jag är på. Du är på. På vad? Liksom, eller vadå? På Erik som har svimmat i sängen. Nej, det var det inte, för du satt bredvid. Men hur som. Vi ska kolla på. The Island Sverige, ja, eller precis, vad det nu heter. In på Islandsprogrammet, som jag brukar säga. Ja, vi ska kan vi kolla på den Islandsprogrammet. Precis, The Island Sverige. Ska vi kolla på. Vi var ju åt middag och det var en fantastiskt god middag, tycker jag. Ja, men det var jättegott att välja på. Jag måste nästan berätta att jag åt bönsallad. Ja, alltså jag tror att Linda har ramlat och slagit sig. Du bara, åt det från min tallrik? Jag bara, nej, jag tog skärp på tallriken. Ja, men för så här var det. Vi tog ju mat. Alltså det var ju helstekt fläskkotlett. Och klyft potatis. Och en jättefin salladsbuffé. Och det fanns soppa och bröd och allt möjligt sådär. Och så tog vi mat allihopa. Eller det på bordet, så gick jag och köpte dryck till det här, för det får man ju göra separat. Mm. Medan jag gjorde det, då åt du bönsallad. Ja, och då tror jag det snott från det. Ja, när jag kom tillbaka, åh, bönsalladen var jättegod. Bara, men nu skämtar du, Linda. Alltså, du har inte ätit bönsallad, väl? Alltså, eller driver du med mig? Jag tänkte att jag skulle bli duktig. Ja, det var duktigt. Jag var tvungen att mata dig. Vad, du äter bönsallad? Ja, jag matar. Nej, men nu jävlar. Ursäkta. Va? Ja, nej, nu måste jag hålla i mig. Jag nästan sätta mig ner faktiskt. Ja, nej, men jag tänker, jag har sett så himla många. Mm. Speciellt de som åker vän och ut och åker. Det är väldigt många som är veganer. Ja, det är vegetarianer, det. Veganer. Och ja, jo, precis. De äter väldigt mycket bönor. Jag tänkte, jag ska testa det här. Linda, nu ska vi förbereda oss för vårt caravan-life med husvagn. Alltså, ja, det är ju motsvarigheten till van-life. Ja, när man har husvagn i caravan life, ja. Ja, men ni vet den här träskålen vi har i husvagnen. Ja. Det är ju den jag ska äta min bönsallad framöver. Ja, det är det. För den här träskålen, den har ju du köpt, Linda. Mm. Och många frågar vart den är ifrån. Ja, och den är köpt från H&M Home. Ja, det är inget flashigt ställe alls. Nej. Utan H&M Home finns den där. Så har vi gjort lite reklam för det. Ja, precis. Men alltså, grejen är att de inte är helt gratis. Nej. En kostar typ 149. Ja. Tror jag. Så. Ja. Ja. Det är lite saftigt. Det är det, ja. Och jag gjorde loppisfynd. Jag köpte ju såna här vrilskålar. Då. Alltså, okay, ja, för 3 för 100. Plus en skopa till. Mm. Det var bra. Det var bra pris. Alltså, de är jättefina. Ja. Jag skulle ha tallrikar just för att kunna äta liksom, en sån vegetarisk liksom, eller vegansk eller vad det nu är. Jag är väldigt dålig på det här. Men det låter bra att äta bönsallad. Ja, men det gör, det är gott. Är det bra och det är gott också. Ja, men det var jättegott. Ja. Så var det soltorkade tomater i. Mm. Så att vi ska lära oss att göra goda bönsallader, bli veganer och åka iväg med vår husvagn då, tänker du? Nu kanske vi har varit lite överdrivet. Okej. Okay. Stopp. Stopp. Ja. Det gick lite långt, men okej, vi kan åka iväg med husvagn där borta. Och vi kan äta våra skålar. Vi kan ha träskålar. Att det är veganskt varje dag. Nej, men vi kan ha bönsallad om vi gör den god. Om vi gör den riktigt bra. Ja. Det är nästan skulle vilja be om receptet. Ja, ja, men alltså, man kanske kan göra det. Kan, ja, vi säger också så här till dem att hej, vi tänkte att vi skulle göra lite reklam för er, men vi vill ha ert recept på bönsallad utbyte. Alltså när jag äter bönsallad, då är det läge liksom. Då är det läge bara att snacka om det här hotellet och deras fantastiska bönsallad, göra reklam för det. Ja. Vi frågar dem imorgon. Det gör vi. Ja, det gör vi. Bra, men hörrni, då har vi gjort ett litet utlägg om det. Det var ganska kort. Ja, eller hur? Men vi åt våran middag och du åt bönsallad. Det var det vi skulle säga. Ja, och mat också. Ja, och mat. Och sen har vi hängt här på hotellrummet. Vi har
Vi gjorde en matbeställning som vi sent upp på måndag när vi åker upp till Solberg. Och vi har snackat framtid och lite sånt där. Och löst. Ja, vi är så här klockan 7. Nu när man ändå liksom inte, ja. Man är ensam, inga barn, nej. Ingenting liksom. Så bara det liksom, att sitta ner och prata utan att det verkar som att man har Tourettes syndrom. Mm. Alltså när man... För när man kan prata med varandra och säga klart en mening utan att mitt i meningen måste avbryta sig med genom att säga men sluta Birk, men Ture vad gör du? Ja, du vet, så här, alltså, det verkar ju ibland som att man har Tourettes syndrom. Ja, faktiskt. Ja, ja nej, men nu har vi suttit ner och kunnat prata till punkt allihop. Och liksom, ja. Ja, så alltså, det är bra att man har tid att liksom fundera över sin framtid. Ja, planera, hur man ja men kolla. Vi har ju en plan framöver. Ja, vi har ju det, vi precis. Har en plan, men inte helt. Nej, vi har skissat planen ganska grovt så här bara nu. Men vi, och den har vi pratat om länge, men vad ska hända liksom i vår framtid så här? Och det kommer vi att droppa lite mer framöver så, ja, tänker jag. Någon vecka till. Precis, yes. Men nu behöver vi också vila hjärnan lite och kolla på The Island, Sverige. Det blir lagom. Det blir lagom, ansträngande. Nej, det är perfekt. Ja. Först. Mm. Vadslagning. Ja, alltså Erik eller Linda, jag vet faktiskt inte. Alltså, Erik du somnar ju väldigt sällan. Du säger så som du somnar ju inte. Nej, jag gör inte det. Men jag tror att du somnar först. Jag sätter en tia på dig. Ja, det gör vi, förstår ni. Mm. Men nu säger vi tack för idag och så ses vi imorgon igen. Bra. Godnatt. Utcheckade. Klara. Vi väntar på Erik. Vi har just nu en fundering på vart vi ska stå. Vart tänker Erik hämta oss och vart tänker vi placera oss? Ja. Det kan skilja sig. Det kan det. Grejen är lite så här, vart har vi ens bilen? Därför att den parkerar vi en bit bort. Och hur är lokalsinnet hos oss alla? Jag tänker att han borde, om han åker, som jag tänker, komma därifrån. Kolla. Kolla. Det är som på film. Det är som på, det är som på film. Va? Vilken timing! Ja, vet du, här kommer han ju med bilen. Mobilen? Med mobilen, nej, med bilen. Underbart. Bra, då ska vi ta och packa in väskorna och åka mot Mora nu då. Och vi är väldigt nöjda med Clarion Collection Hotel här som vi varit på. Kan rekommendera det. Vi avslutade just med att be om recept på bönsalladen som var så himla god. Sen ska vi se om vi får det på mail sen då. Ska vi lära er hur man gör den. Ja. Yes, men nu drar vi. Då var vi i Mora och vi har hittat en parkering, vilket kanske inte är det lättaste. Det är ju uppenbarligen fler än vi som är här. Ja, ja, men alltså liten by, mycket folk. Och nu så ska vi försöka hitta där man hämtar ut nummerlappar. När vi åkte hit nu så var det så här, det är lite snö. Ja. Och bara, är inte det där målgången? Men där finns ingen snö. Nej. Sen så såg du som, nej men vänta, där borta, är det målgången? Eller vad är det? Ja, det var. Vi tar en flyttplatsen. Ja, alltså, det såg så ut i alla fall. Det är växten det såg. Ja, det, jag vet inte, det såg ut som det inte var som förra gången. Men nu ska vi försöka hitta, jag tror vi ska upp en gata här. Så. Ja, var det så jag sa? Ja, för då går vi upp en gata så ska vi se om vi hittar där vi kan hämta upp nummerlappar. Och ja, vi strosar väl runt lite grann här och kollar läget bara helt enkelt. Här kan vi ta. Hänger färdig. Det är bara hoppa. Ja, nummer 29, hopp.
Nummerlappen är ju uthämtad och vi har varit in på en sportaffär. För jag tänkte jag skulle köpa glidvalla. Jag har ju med mig vallaburkarna som jag brukar använda. Men glidvallan var slut. Och så när man är där inne så har man så här, det är sån hysteri. De diskuterar fram och tillbaka. Ja, man måste ha klistervalla. Det var hit och jag bara, gud, jag började titta på klistervalla. Du plockar fram klistervalla i panik. Bara, vad ska man ha? Och så bara, lugn. Jag åkte ganska mycket skidor. Jag vet vad jag håller på med. Jag har med valla. Jag behöver inte klistervalla. Och jag har fått skäll av Lindas kusin en gång för att jag hade klistervalla. För att det blir så kladdigt och svårt att få bort och det hittar det dit. Jag tror att man vet själv hur man åker. Ja, jag vet ju precis. Jag har ju åkt ganska mycket med helt vanlig sån kallvalla som man stiftar på liksom och korkar på. Så ja, så. Och då kör jag på mitt... Jag tror att det är dumt att bita imorgon. Ja, du vet. Jag är helt säker på att det är jättedumt att byta imorgon. Alltså, jag tar mig inte framåt för det är så klistigt och man måste ha en annan teknik eller jag vet inte. Nej, jag ska svara på det. Ja, det var nära att jag skulle köpa massa valla nu för liksom 1000 kronor. Eller mer. Oj. Är det där bra? Nej, det där är inget bra. Det gick brevlådan, eller postlådan sen den här. Erik jobbar ju på posten förut så han kan hjälpa till med det här där borta. Ja. Nu ska Erik montera ihop postlådan här borta. Så jag gör inga förändringar direkt nu med valla-historien utan jag kör på det som jag har tänkt från början. Vinnande koncept för mig. Nu är vi klara med det i alla fall och nu drar vi in och handlar lite grann på affären innan vi åker vidare till stugan. Nu har vi gjort den här byn och var och handlar lite mat så vi ska överleva kvällen och morgonen och sen är det blåbärssoppa för mig och då får de andra äta vad de vill. Ja, nej, det får vi inte annars. Nej precis. Jag har bestämt. Jag har bestämt vad vi ska äta annars. Ja. Nej, det har inte. Första gången på snart över 9 år ska vi se om vi ska äta. Andra gången har jag gjort det. En gång förut. Det var ju 4 års hyggestämma en dag också. Men vad åt ni då? Jag tror jag åt varmkorn. Ja, gud vad gott. Ja, men det är ju så här, när man kommer till olika stopp så är det ju sådana saker som säljer. Ja, men precis. Ja. Så då valde ni liksom av alla möjliga. Allt ni fick, nu när ni fick välja själv, då valde ni varmkorn. Ja. Det undrar jag, Nils och ni vet det. Ja. Ja, men det finns inte så mycket värde på. Nej. På sådana här. Det är oftast föreningar som står och säljer varmkorv. Ja, precis så är det. Ja, då, men vi har mat nu så vi ska överleva. Och, ska vi åka till stugan nu? Vi ska åka till stugan nu. Det är väl planen att se om vi kan checka in där. Ja, och liksom... ja vi har ju en bit dit så klockan är 24. Ja, så det är väl det läge att bädda ordning och... Ja. Så skulle vi gåsa ner sån en mysig skumgummadrass på golvet. Ribbottensängar. Mm. Vi får se hur det blir. Jag vet inte, jag tror det är enkelsängar var det så. Och då tänkte vi att göra en egen bäddning på golvet. Ja, jag tar med mig dubbellakan. Ja, precis. Har gjort. Nej, men det blir nog bra det. Vi drar dit nu helt enkelt och sen så ska vi bara liksom, ja, bada där och lägga oss i tid. Mm. Nu har vi hittat till campingen och hittat stugan som ser ganska mycket ut som en lekstuga i storlek. Alltså där ser ni våran granne, den ser likadan ut som våran stuga då som är här. Och så. Ska vi sova här? Ja, men det här är inte vad vi är van alls. Nej. Alltså vi brukar bo i husvagn och den är ju den är nog större. Husvagn eller hotell? Ja. Vi är inga stugmänniskor. Nej, men stuga är ju, vi har bott i stuga en gång förut och det var... Översängar? Ja, det är väl enkelsängar, våningssängar. Ja, vi vet att det är nog så. Och vi, jag tror vi behöver möblera om i lite tid under dig nu. Jag tror vi behöver in och kolla på det här. Det behöver vi göra. Jag kan visa er lite ute bara så här. Kolla vad fint den där här med... Ja, det ska vi göra. Men här har vi ju liksom... Älven alldeles, alltså hur fint är inte det här då? Här ska jag köra drönaren. Ja, nu ska du göra det för nu är det the golden hour, ut med drönaren. Perfekt.
Det blir super. Det blir jättefint med nu i solnedgångstider. Ja, men Erik tar ut drönaren så får ni väl se lite drönarbilder från det. Och Lim... Faktiskt som lekstuga, men ändå ganska fräscht. Ja, välkommen hem till tomtemor ser det lite grann ut som när man filmar dig så här som i din röda lilla tomtestuga. Välkommen hem till oss. Ja. Då kommer vi in och kollar läget här. Då ska vi se. Här har vi en liten campingstuga. Ja, det är ett litet kök här. Och det är indraget kallvatten, vet jag. Ja. Det är våningssängar. Men det var ändå, alltså, det är litet men det känns ändå fräscht. Ja. Jag var nervös att skulle vara så här fur, du vet det. Nej, det är mörkt det blir nu då. Ja. Fur... spindelnät alltså. Ja, precis. Ja, nej men alltså vi kanske överlever det här. Det gör vi nog. Det är liksom litet och tajt, men vi ska ju bara sova här i natt och sen så vi ska knappt sova i natt. Vi ska upp lite tidigt. Nej, alltså, vi ska sova i två nätter ska vi faktiskt. Men det ska vi. Ja. Har du glömt bort det? Ah, gud, jag har inte. Ja, okej, så. Det var inte lika bra längre. Nej, gud vad dåligt. Nej, det funkar för två nätter. Det blir jättebra. Ja, ja det gör det. Jag tänker att vi möblerar om lite grann så blir det som hemma. Ja, det får bli bra. Ja, det blir bra det här. Just nu ska vi göra så här att vi ska installera oss lite grann i den här stugan. Potten är sop... Nej, skuren kan. Installera oss lite grann här och... jag ska valla skidorna och vi ska äta mat och vi ska mixtra på lite grann. Och vi rundar av den här vloggen nu, men det här behöver vi göra. Därför att imorgon, då blir det en ny filmning som gäller. Och så med Vasaloppet och det blir inte så mycket tid för redigering och sånt. Så det behöver göras ikväll. Ja. Herregud, imorgon har när tänkte du göra det? På någon stopp när du äter blåbärssoppa? Ja, jag vet inte. Ja, nej, utan nu säger vi tack och gör för den här gången. Och kom ihåg att tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen. Och sen så kommer en ny vlogg på onsdag. Visst är det så? Ja, jag tror jag funderar. Det, det kommer en ny vlogg på onsdag. Och då är det väl med lite Vasalopps... bilder bland annat. Yes, ha det gott så länge.